grupperna de består av en hane eller ett team med fyra barn därefter. Och det gäller jämnheten på gruppen som domaren tittar på, inte de individuella hundarna. Och första gruppen är en grupp med Doberman, som följs av en grupp med Grand Danois. Så har vi en grupp med Schnauzer, Peppar och Salt. Därefter har vi Dvärgschnauzer, Svart och Silver. Så kommer det en grupp med Dvärgschnauzer, Peppar och Salt. En grupp med Affenpinscher. Så har vi en grupp taxar, strävhåriga normalstora. Nej, korthåriga normalstora förstås. Sen har vi strävhåriga normalstora taxar. Följs av en grupp med flat-coated retriever. Och sen kommer det en grupp med Lagotto Romagnolo. Labrador Retriever. Amerikansk Cocker Spaniel. Så har vi en grupp med Cocker Spaniel. Följs av en grupp med Whippet. Och Whippet-gruppen var sista gruppen. Och som sagt, domaren tittar här på helheten i gruppen, hur mamma eller pappa ser ut och hur han eller hon har nedärt sig själv i sin avkomma. Där har de fyra barnen där bakom. Och man tittar också när man dömer det här på hur många kombinationer som har gjorts för att det här resultatet ska uppstå. Amerikansk Cocker Spaniel, Flat Coated Retriever, strävhårig normalstor tax. Grand Danois, Dvärgschnauzer, Svart och Silver. Och de som lämnar oss får en stor applåd av oss nu. Tack ska ni ha för idag. Som ska tävla i blågula hund till uppsamlingen. Ni som ska tävla i blågula hund var väl vi er till uppsamlingsringen. Tack. Last call for flight CO1120 to New York. Go to gate number 18. Och då ska vi se hur grupperna ifrån sidan så domaren ser jämnheten och rörelserna och helheterna. Det är viktigt i den här bedömningen. Vi har det Grand Danois först och sen har vi Svart och Silver Dvärgschnauzer. Och sen har vi de strävhåriga taxarna. Och Flat Coated Retriever. Amerikansk Cocker Spaniel. Och Cocker Spaniel.
Och då har Annika Ultveit bestämt sig för vilka fyra som ska placeras. Amerikansk cocker, flat-coated retriever, strävhårig tax. Ja. Den fjärde gruppen för placering är Grand Danois, tror jag. Gruppen med Grand Danois. Katalog nummer 7934. Pappa till den här gruppen. Svensk utställningschampion. Owlwatch Summer in Sweden. Uppfödd i USA av Grey Jane och Philip. Linda Arndt och Angela Reiling. Ägd av Carl-Henrik Nanning i Bålsta. På tredje plats ställer vi gruppen med Flat-coated Retriever. Katalog nummer 6741, som är efter internationell champion, dansk vinnare 10, finsk vinnare, juniorvinnare 06, köpenhamnsvinnare 07, norsk champion, nordisk vinnare 08, svensk utställningschampion, Black Mikas, that's enough. Uppfödd av Cecilia Edberg och Linda Edberg och Sanna Sell. Kenhaino och ägs av Linda Edberg. Och i avelsgrupperna blir det så här att segraren är, the winner is... gruppen med amerikansk kock i Spanien. Och pappans namn känner vi igen från grupp 8 nyss. Svensk utställningschampion, svensk vinnare 09 och 11. Amerikansk champion, Mechanist Common Sense, uppfödd i USA, ägd av Per-Inga Rismyr från Brandstorp. Och andra platsen till gruppen med strävhåriga taxar. Och där har vi en multichampion, multivinnare igen. Pinheiros Matis, uppfödd av Pedroso Carlos och Patricia Romanelli från Brasilien. Ägs av Camilla Hybbe från Görlösen.